riktigt partyhöjare när du smackar ner. Om du dansar, det är ju liksom som extremt ovanligt med liksom, på din position som dansar. Det finns så mycket fördomar och jag tror att du är en sån här kille som kan liksom se över fördomar och bygga liksom bro. Ja, du har lite bråttom, men om jag bara får fem minuter, det är kom. Attack. Hallå där vännen, den här är till dig. Jag och Niklas vill härmed säga hej. Med en liten rap om en riktigt grym grej. Till detta kan du inte säga nej. Vi snackar om världens häftigaste gala, där en massa sköna personer ska tala, vinna priser, festa och mingla i blå hallen där kristallkronorna dinglar. Vi kommer kanske under kvällen någon gång stämma upp en entreprenör. Det är man tills man dör. Ja, det är ett kall kan man säga. Man jobbar inte 9-5. Ibland så längtar man hem. Nu sjunger vi alla i kor att en entreprenör. Founders Alliance är stolta över detta, att entreprenörskap på kartan får sätta. Gå in på sajten, gör din röst hörd, annars kommer Niklas få sin natt som störd. Vi längtar redan till 24 september. That will be a night to remember. Jag säger dig nu, lyssna på det här. Alla som räknas kommer vara där. Vi sjunger nu entreprenörernas lov, och denna kväll ska vi hålla hov. Det är man tills man dör. Ja, det är ett kall kan man säga. Man jobbar inte 9-5. Ibland så längtar man hem. Nu sjunger vi alla i kor att en entreprenör. Som gäst, vi ska bjuda på fest. Du får njuta av mat på Nobelfestens fat. Sen ses vi alla på Berns terrass. Där ska vi alla festa med klass. När någon kommer fram och undrar vad du gör, så säger du stolt, jag är entreprenör. Jag är världens stoltaste entreprenör. Jag är en entreprenör. No.